Idag ska jag prata mer om en sensor som heter Accurate. En sensor som har en rad olika funktioner och som gör det möjligt att förverkliga dina IoT-drömmar. Inom kort så kommer vi att börja leveranserna utav en sensor som heter Accurate. Och Accurate stavas AKKR8. En multisensor som gör det möjligt att koppla upp en rad olika typer utav situationer. Den här sensorn finns då i två modeller, dels med batteridrift och den har en lite högre kapsling. Och sen finns det den som då är avsedd för montering direkt i en fast strömanslutning. Båda de här sensorerna innehåller en rad olika funktioner. Den modellen som lanseras just nu, den skulle man kunna kalla för ett multiverktyg för IoT. För den har en rad olika sensorer inbäddat på kortet och möjlighet att ansluta externa sensorer. För mer information om aktuella modeller så tittar du in på vår hemsida www.induo.com.